Varför står den här här? Är det någon galen kund som har ställt den här eller? Nej, det är jag. Ja, men sluta. Den står ju... Varför står den här? Folk betalar här. De får väl sträcka sig. Nu går jag och inventerar där borta. När jag kommer tillbaka så är den här borta. Ja, ja. Ja. Vad är det som har hänt? Ja, det kom in en kille här och jag... Du har ju skjutit honom. Ja, jo, ja, det stämmer. Vad, försökte han råna dig eller? Vad... Nej, inte riktigt. Han... Ja, han är ju död. Du dödade honom för fan. Ja, men vad fan, det var väl lite onödigt. Ja, men varför har du skjutit honom? Ja, men han var ju utklädd till en älg. Vad då för att han har den där kepsen? Men det gick så snabbt här. Ja, men har du skjutit honom för han har den där mössan på sig? Ja, men det är ju inget konstigt. Jag är van att skjuta älg. Ja, men vi är för fan mitt inne i stan. Det är inga älgar här ju. Nej, men nu tänkte jag att han kanske var förklädd. Ja, att han var förklädd? Ja. Aha. Så du menar, skulle jag ta på mig den här kepsen nu så skulle du... Ja, upp. Inte igen! Vad är du helt dum i huvudet? Vadå? Vad har du gjort? Det är en liten apa. Det där är din tant, ingen apa. Du har ju dödat henne också. Det här är en apa, det är väl inget snack om saken. Brun med svans. Titta vilken fin liten apa. Nu håller du i käften. Nu går jag in och inventerar klart här. Och när jag kommer ut då ska det vara borta här. Ja, jag brukar inte vara det då. Jo, det brukar det vara. Ja, gå in då. Ja. Gud vad han är jobbig! Buffel!